Hej allihopa! Håkan Brolin här, säljare på Dataväxt. Och idag står vi ute i ett höstvetefält. Och med oss har vi inte vem som helst. Vem är med oss här ute i veten? Ja, Knud Nissen på Jara. Ja, vi jobbar med Jara N-sensor och våra tekniska hjälpmedel på Jara. Just det, just det. För vi har ju haft en vinter och en vår som varit rätt så blöt. Det kanske inte finns så mycket kväve kvar i backen nu när vi kanske drar igång och börjar görsla det här. Hur hanterar vi det här med förutsättningar som vi har nu? Än så länge så tycker jag att vi ska vara lite försiktiga. Vi behöver inte sprida mycket kväve än, utan om det skulle fattas mycket, vi måste ju lägga ut nollrutor så vi ser vad markleveransen är, vilket vi tror är mindre än vanligt. Men så det blir ju sen till huvudgivaren och den sena givarna som vi kanske ska öka pågivaren. Det är ju inte nu vi ska öka pågivarna, utan vi får ju hålla en normal låg giva här i början i alla fall. Och ge en liten startgiva för att liksom kicka igång och lite så. Ja, men inte för mycket. Just det. Men i din hand har du någon vit plastgrej också. Vad är detta för något, Knud? Ja, det är ett huvud från en sensor som vi tittar på idag här. Och vi har ju traktorsensorn som vi har kört med i väldigt många år, så vi har ju goda erfarenheter av det. Och med vintern som har varit nu, eller vintern har ju egentligen inte varit så farlig. Det var ju hösten som var besvärlig med mycket regn, så mycket höstgrödor har ju drunknat i höstas och sådär. Så då blir det ju fläckar som vi måste, eller som vi inte behöver gödsla på. Och då är ju Jara-N-sensorn en bra produkt till att enkelt ställa in så att vi kan få den till att stänga av på såna här fläckar som inte behöver någonting. Så det går ju spara rätt mycket kväve på det sättet. Ja, men det är ju jättesmart liksom så. När man ser liksom biomassan, hur tät grödan är, och så lägger vi inte där det inte finns någon gröda. Nej. För det finns inte hur vitt det blir, det kommer ju inte växa någonting där. Nej, nej. Och sen där det är bättre så kan vi ju spara lite, och där det är sämre så behöver det mer för att öka på bestockningen och sådär. Så att det är ju alldeles ypperligt att köra med en sensor här redan nu i början här. Men sen blir det ju också viktigt, huvudgivaren, komplettering senare, för det kommer ju fläckarna kommer ju fortsätta att vara där hela säsongen, så att sensorn kommer ju göra sitt jobb med att stänga av även de gångerna och spara. Ja, för du får även lite rekommendationer på hur mycket kväve du ska lägga. Jag tänker att det har försvunnit ganska mycket under hösten, vintern än så. För komma lite rätt i år, det känns som det kommer gå åt extra kväve mot kanske ett normalår. Det finns mer markleverans, ja. Eller vad tror du det är? Jag tror att det blir mindre markleverans i år eftersom det har varit väldigt blött. Och vi vill ju på Jara, vi brukar alltid försöka hängslen och livrem. Vi vill gärna använda nollrutor, en tester och en sensor. Lita inte på en pryl bara, utan ha flera saker så att du vet med flera olika saker att det är ett större behov än vanligt. Då känns det tryggare att lägga på det där extra också, om det nu skulle behövas. Vi får ju se. Ja. Ja, men än så länge är det för tidigt att säga någonting om det. Vi kan tro just nu. Ja, men så är det. Vi vet ju inte alls hur året blir. Och då är det bra att ha en produkt som kan liksom ställa in sig ut efter förutsättningarna hur nu året utvecklar sig. Precis. Alltså, kommer kvävegivaren vara här, där eller där uppe? Ja, precis. Och det är ju väldigt tryggt att ha med er och göra på detta. Men ensam som jag säger, den fungerar i mer grödor än bara i veten vi står här, va? Ja. Vi har ju höstrapsen här på fältet bredvid här, och det är precis likadant där, att den fungerar jättebra där, framförallt i andra givan sen. Men i alla spannmålsgrödor fungerar den på. Och sen har vi de senaste åren också börjat köra i vall till exempel, så att vi har med sensorn när vi slår gräset och sen sprider vi ut gödningen en vecka senare. Så att den är ju flexibel och fungerar i de flesta grödorna vi har. Ja, men det är ju klockers. Det är klockers. För sensorn, den ger liksom en skördeökning på grödan. Men sen när du kör i malkornet, då vet jag att det finns någon annan kalibrering där. Vad är detta för något? Ja, för en hokus pokus grej, Knud. Den styr ju efter proteinhalten. Skördenivån är ju sekundärt där. Det handlar ju om att du vill ha 10,5 i proteinhalt. Det är ju det du säljer, som köparna vill ha i maltkorn. Och då hjälper dig sensorn dig till att få just 10,5 och sen optimal skörd utifrån den proteinhalten då. Så styr den ju kvävet till det. Så det,
har ju fungerat väldigt bra de sina i många år. Ja, men det är ju kanon, så det kan bli lite öl på slutet. Ja. Ja, men det är bra. Hur du kom förbi och träffade mig i Höstvedefältet här. Ja, tack. Så det var bra, gött. Roligt. Hej då. Nu trampar du på facit. Nej, förlåt. Jag har redan glömt att du var där. Nej, jag kan. Det blir ingen film. Mina anteckningar.